Vänta nu, ni är i sändning nu. Hej och välkomna till Agarnskolan del 3. Idag ska vi lära oss en text som Carl berättade. Vad var träningsavgiften? Det är någon typ av variant av någon slags kapaguma. Ta det med Lars. Ja, tror jag. Jag är inte riktigt säker. Jag ska kasta den.